Yes, Johan och Jamie. Örebro borta. Vad har ni för minnen härifrån? Bern Arena, har ni varit här förut? Ja, vi har spelat här en gång med U19. Och jag för mig att vi vann, va? Jag tror det. Ja. Det var väl försäsongen med U19 förra året som vi spelade. Så det är bra minnen. Nice. Hur har dagen varit? Hur har det sett ut från att ni gick upp till att vi har kommit hit? Berätta lite kort. Börja du, Johan. Ja, man vaknade väl hemma, så skulle vi käka frukost hemma. Kom till studan, käka lunchbox där, sen på bussen, ladda upp, lyssna på musik och så. Du då, Jamie? Ja, nästan samma. Käka frukost och sen så hade jag med mig egen mat för att jag tycker om att käka mitt käk. Sen så sov jag lite på bussen och vaknade. När du säger ditt käk, är det ditt käk då eller vem har gjort det? Nej, det är mamma. Men det är mitt typ av käk. Okay. Och vad är favoriträtten då? Pasta och lax. Du då, Johan, favoriträtt, om du får välja innan match, vad är bästa uppladdningen? Ris och lax. Ris och lax? Okay. Yes. Och på bussen, jag såg att ni sov ganska mycket. Har ni någon annan så här rutin ni brukar göra på bussen? Något konto ni kanske kollar för att få inspo eller? Jag vet inte, jag kanske kollar någon YouTube-video på någon spelare man tycker om, sådär, för lite inspiration. Ja, jag brukar inte ha någon specifik sak att kolla på, utan bara försöka slappna av lite. Yes, Jamie. 2-1 mot Örebro. Vad känns han nu? Väldigt surt. Tråkigt att de gör två mål på 2-3 skott. Så. Men idag studsar bollen väldigt, väldigt rätt. Och, ja. Örebro är duktiga, så man ska inte ta något från dem, men det är väldigt surt. Det kändes som att ni presterade. Alltså, lägena fanns ju, men vad var det som saknades? Liksom? Men jag tror inte det saknades så mycket, men... Ibland är det sådana dagar, bollen studsar inte rätt, bollen studsar i stolpen och en annan dag är vi 5 mål. Men idag är vi 1, så det är tråkigt. Om du jämför den här matchen med tidigare som du har spelat nu, det här var ju din tredje rad. Vad är liksom, ser du några skillnader? Örebro pressade oss väldigt högt, vilket Falkenberg och Häcken kanske inte gjorde. Man började vara snabbare och spela bollen snabbare. De var duktiga för ni andra bollar, så det var, man lär sig mycket och tar med det till nästa match. Och du fick byta av Johan idag, hur kändes det? Nej, det är kul. Kul att jag och Johan kan vara här uppe tillsammans. Och vi snackar väldigt mycket och väldigt bra vänner, så det är kul, verkligen. Han gjorde väldigt bra idag, så all kritik till honom.